Tja, jag heter Sanna Bråding och i den här serien så får du följa mig genom hela min graviditet. Nu har det gått en vecka till och nu ser magen ut så här. Jag känner mig som en boll, men jag kommer fortsätta klä mig så här. Nu är jag i vecka 28. Och ja, det närmar sig sakta, sakta, sakta till det som komma skall. Sömnen rubbas. Jag helt plötsligt sover jag jättelätt. Jag vaknar av allting. Jag drömmer jättekonstiga drömmar. Eller för sig, det gör jag jämt. Men jag drömmer, jag har drömt jättemycket att jag får missfall, att min kille lämnar mig, att jag tar droger och alkohol fast jag är gravid. Du vet, gör så här jättedumma grejer och tänker så här, shit, nu har jag förstört mitt barn. Alltså alla de här graviddrömmarna. Det händer ju verkligen saker. Alltså, jag tror inte att det är jag, men jag har verkligen blivit puckad. Alltså mitt minne är, jag som jobbar jättemycket med att ha många saker i huvudet och intervjua människor och köra livesändningar och ha koll på många saker samtidigt. Alltså det är som att så här, det är blockerat. Det är jättekonstigt. Plus det värsta av allt, jag som nu framförallt jobbar mycket med radio, mitt ordförråd. Alltså det hände precis i samma månad som jag blev gravid, så jag är så rädd att det inte har med graviditeten att göra. Men det var ändå i samband med det. Men alltså mitt ordförråd är, jag tappar alltså ord, jag blir dålig på svenska språket. Och sen ytterligare en grej som jag verkligen har tänkt på och som kan störa mig ganska mycket. Det är att alla helt plötsligt, bara för att du har blivit gravid, är så här, har någon typ av rätt att tycka och tänka och bestämma över hur du ska leva, vad du ska göra, vad du bör äta, hur mycket du bör sova. Är inte den där magen lite liten för att vara den där månaden? Eller åt andra håll, hur många kan få höra att så här, gud vad stor du är, alltså ska du föda nästa månad, fast de kanske bara är sjätte månaden. Det är så här, folk ska lägga sig i så himla mycket och bara, men Sanna, om du stressar så här, du kommer få ADHD unge, det är, så där kan man inte göra, du måste ju förstå att det är väldigt egoistiskt. Alltså det är så många som tycker så mycket om allt. Och de ska komma med råd hela tiden. Och det är så här, visst, råd är bra. Jag pratar mycket med mina vänner, framförallt så här, hur gjorde ni det här i relationen sen? Och om så här, tankar kring att jag vet inte, typ hur tänkte du kring att ditt förlossningsbrev, var det viktigt? Vad ångrar du när du var på BB? Typ sådana saker mer så här, relationsmässigt och för mig. Men du får så mycket råd som du inte vill ha. Jag i alla fall, jag får så mycket råd som jag inte vill ha. Jag har inte bett om det. Och alla som ska säga, gud jag vet att det där är en tjej, eller du bara ser verkligen att din kille. Och man bara, ja det är verkligen 50-50. Alla ska så här, bli spådamer helt plötsligt. Det är en grej jag verkligen har tänkt på. Och det är en grej jag har märkt. Och också ni som kommenterar, flera som har mått så himla dåligt över, ni som har skrivit till mig, Att framförallt folk som kanske har haft ätstörningar, som får höra just det här att de är så stora, eller att de har gått upp så mycket vikt. Är du inte lite för tjock, så vad äter du egentligen? Måste du äta hela tiden? Eller att så här, oj, det ser ut som nu i nionde månaden. Alltså det är så att det är så onödiga kommentarer. Jag går inte och säger till dig så här, gud vad tjock du har blivit. Alltså om du inte är gravid, och det gör jag för sig inte om du är gravid heller. Det är så konstigt hur du helt plötsligt blir en sak som alla har rätt att tycka och tänka om. Jag hoppas jag inte har varit så mot mina gravida vänner. Jag ska i alla fall tänka på det för nu. Jag har tänkt på vad jag pratade om sist gällande sjukskrivningen. Och insett att det finns så mycket i mig själv som ett skydd för mig själv. För att vara den där starka tjejen som ska liksom fixa allting. Och också insikten av att jag egentligen gör massa andra kvinnor en otjänst genom att gå omkring och försöka vara den där superwoman som klarar allting. För att i det här samhället så ska ändå vi kvinnor hela tiden pressa oss själva och göra allting så himla bra på alla sätt. Och jag tror att det är ett skydd jag också har, att vara liksom skämt om det eller... Men ju mer jag tänkt på det så vet jag att det var... När min kille blev arg på mig på sjukhuset för att jag hade satt mig i den här situationen, så vet jag att jag tänkte så här, men
Men jag försöker bara liksom fixa så att vi kan med få alla räkningar betala, så att vi kan fixa ett större lån, så vi kan flytta, så att jag hjälper till att liksom fixa situationen även i den situationen han är, och så här, jag vill vara duktig på jobbet, jag vill bara vara den där duktiga flickan hela tiden och dessutom vara duktig gravid. Och det höll inte, för kroppen sa ifrån, och jag tror att det var en jätte jobbig insikt för mig. Vad är det för? Och nu behöver jag ta det lugnare. Och jag... Brits, du kan stänga dörren. Jag försöker göra en videoblogg här. Så här är det i min relation. Och har ni några kommentarer eller tankar eller frågor kring det jag pratat om, så går det jättebra att skriva dem här nedanför i kommentarsfältet. Och så glöm inte att prenumerera på kanalen. Vi ses nästa vecka.